Hej och välkommen till Yoga med Siv. Det är jag som är Siv. Idag ska vi göra solhälsningen. Jag brukar börja alla mina dagar med 5 till 7 minuters lång solhälsning till att väcka upp kroppen och få fart på blodcirkulationen och sträcka lite på musklerna efter natten. Välkommen att hänga med. Vi ställer upp oss längst fram på madrassen och vi har fötterna cirka höftbredd isär. Andas djupt in och med utandningen sänker vi axlarna neråt och bakåt. Och så sätter vi händerna ihop framför bröstet. Andas in och upp med armarna. Sträcker upp fingrarna mot taket och sänker axlarna. Och så böjer vi oss bakåt. Pressar höfterna fram, sträcker armarna bakåt. Andas in och ut framåt. Och kommer ner med händerna på varsin sida av fötterna. Pressar bröstet mot benen. Och vi kommer bakåt med vänster ben. Sjunker ner i höfterna. Tittar uppåt. Och vi kommer med höger ben bakåt. Kommer in i plankan. Sätter knän i golvet. Kommer bakåt in i valpsträckningen och sträcker. Sen när du sträcker på ryggen. Sträcker armarna framåt. Har tårna i golvet. Och så glider vi framåt. In i ormen. Lägger magen på golvet. Och vi har armbågarna mot sidan. Och lyfter huvudet lite. Tänker på andningen. Du andas in och ut hela tiden. Inte hålla andan. Sätter tån i golvet. Pressar upp höfterna. Går fram med fötterna och får ner hälarna i golvet. Känner sträckningen i ryggen. Och så kommer vi fram emellan händerna med vänster fot. Sänker höfterna lite. Och så kommer vi fram med andra benet. Och hänger framåt. Sträcker på baksidan av låren och ryggen. Sätter händerna ihop. Och kommer upp med armarna. Sträcka armarna upp. Sänka axlarna. Spänna skinkorna lite. Spänner skinkorna. Pressar höfterna framåt. Och runtar ryggen bakåt. Sträcka armarna. Mjuka axlar. In i mitten. Och framåt igen. Händerna i golvet. På varsin sida av fötterna. Eller så hänger de bara neråt om man inte når med händerna i golvet. Och så kommer vi bakåt med höger. Sänker höfterna, tittar uppåt. Vi gör lite variant här och sätter händerna på knät. Eller så har vi händerna kvar på golvet. Och så sträcker vi armarna uppåt. Eller har händerna kvar på knät. Och sätter händerna ner och fötterna bak. Kommer in i plankan.
knän i golvet igen. Sträcker oss bakåt in i valpen. Och så glider vi fram, men nu har vi raka armar, sänker höfterna. Tån i golvet, in i hunden. Vi går fram med fötterna och sätter hälarna i golvet. Och så kommer vi fram med höger, sänker höfterna, tittar uppåt. Du är kvar med händerna på golvet eller sätter dem på knät. Och vi sträcker armarna uppåt. Eller har de kvar på knät. Och ner med händerna, fram med vänster. Pressa bröstet mot låren. Händerna ihop. Och kommer upp med armarna. Sträcka armarna upp, sänka axlarna. Ner med händerna framför bröstet. Ner med sidorna. Andas in och ut och känna efter. Hur känns det i kroppen? Och då har vi gjort en solhälsning. Man kan ju upprepa den och göra om den om man vill. Tack för idag.